Hej allihop och välkomna till detta program. Vi ska gå igenom en del saker idag, men det första vi ska titta på är den fantastiska ensamma galningen som på ett metodiskt sätt hamras in på olika kanaler och även får uppmärksamhet i mainstream media, vilket är skandalöst. De har i flertal tillfällen tidningar belyst och målat ut böcker eller gärningsmän på grund av böcker, gjort serier etc. Och eh, på felaktigt sätt framfört att eh, det skulle varit en ensam galning. Och nu är det då tydligen Christer Anderssons tur igen genom diverse böcker och filmer som kommer. Och det finns det givetvis pengar och tid till att lägga. Men eh, alternativa teorier eller alternativa fakta. Det är ingenting som är intressant att servera svenska folket. Utan det ska vi bara titta åt ett annat håll och låtsas som det regnar. Köra ner huvudet i sanden som en struts. Och eh, låtsas som att det inte existerar. Bara min ljudfil, två snutar sköt. Hade varit tillräckligt för att skapa uppmärksamhet över hela världen. Och vem vet, det kanske blir så. Det finns ju andra tidningar än svenska tidningar. Och det finns ju andra produktionsbolag än svenska produktionsbolag. Så vi får väl se vad som händer. Det behövs ju faktiskt inte så mycket för att man ska börja reagera. Det gäller ju bara att nå ut. Men i vårt fall, om det hade varit en ensam galning så får man ju ifrågasätta det här vittnet eller vittnena som såg tre personer springa utanför Olens och de skrek vittnena när de sprang. Eller yeah, de männen som sprang som vittnena såg så skrek de då att de skulle ju inte skjuta honom. De skulle inte skjuta honom. Och eh, om de inte skulle skjuta honom så är ju det flertal. Då har man ju mer än en person. Och eh, om tre personer därtill springer och skriker dem, ja då är det ju fem personer minimum som är involverade. Då är det ju ingen ensam galning. Då är det ju en så att säga sammansvärjning eller komplott, hur man vill kalla, kalla det, konspiration, komplott, sammansvärjning. Det är i vart fall ett flertal personer som är invigda. Och det här skjuter ju då i sank den ensamma galningen oavsett om man skulle stått och sett någon på någon biograf, oavsett om man skulle gjort både en och det andra. Jag menar, det, det, det är logiskt och man måste tänka i korrekt. Det är alltså inte som så att den ena teorin som förs fram, som har hamrats in då på en kanal och vi vet alla vems det är. Det är den gode analytikern och självutnämnde psykologen. Han betalar alltså mellan 800 och 1200 kronor per film för att producera den och lägga ut den. Mellan 800 kronor och 1200 kronor kostar det att betala sådana här AI-röster och professionell redigering. Han har gjort över 100 film, 120 filmer. Han har alltså lagt mellan 100 och 140 000 kronor för att föra fram den här teorin eller, eller påståendet då. Och det påståendet då är ju då att en person vid namn Theo har alltså åkt med en flaska raki ifrån Turkiet eller han har varit inne och hämtat den i Turkiet turksypriotiska delen och sedan har han åkt hela vägen till Stockholm. Han vågar inte gå in på bion utan han står istället och springer före makarna Palme och gömmer sig bakom en pelare en reklampelare, samma pelare som Stig Engström passerade och han såg ingen där överhuvudtaget. Och då är det så att när Palme kommer så springer han fram för att överlämna den här flaskan med raki. Sen går de fram och pratar och då skulle den här yrkesmördaren komma. Och han skjuter ner dem då. Vad som sker då är ju helt plötsligt att den här Theo, han flyr ju någonstans. Men samtidigt så är det ju så att då har ju Stig Engström kommit fram och Stig Engström står ju där och tittar. Alla tre står och tittar på varandra och så springer helt plötsligt Stig Engström upp förbi yrkesmördaren som lämnar två vittnen levande, vilket han aldrig skulle gjort. Han springer alltså förbi in på Tunnelgatan med yrkesmördaren Hackihäl. En 55-åring eller 50-åring kontorsmänniska springer allt vad han orkar och han springer inte vänster eller höger, han springer upp för trapporna med yrkesmördaren bakom sig. När han kommer upp till toppen så beslutar han sig för att nu viker jag höger och han springer hela vägen ner till Kungsgatan och där stoppar han Gösta Söderström 23 och 28 när skotten föll 23 och 19 Det vill alltså säga nio minuter. Och som alla förstår så fungerar ju endast detta i fablernas värld. Vi har väl alla sett den här serien med den lilla ugglan som hoade i fablernas värld. För det är precis vad det här är. Det är en fabel. Det är en fantastisk uppdiktad historia som inte har någon som helst verklighetsanknytning. Inga tekniska belägg. Det finns ingenting. Om bara av att en grek skulle resa hela vägen för att överlämna en flaska med raki från turksypriotiska delen eller Turkiet om man åkte hämta och passerade där. Det är helt ofattbart och sedan att en yrkesmördare skulle lämna andra vittnen som kunde identifiera honom stående på fötterna. Nej, det finns inte och sen inte heller att man skulle orkat springa upp för trapporna och ner till Kungsgatan, men någonstans där så tog han en kaffepaus i fem minuter innan Söderström kom. Nej, det finns inte heller. Det här är alltså logiskt tänkande och det, det fungerar inte helt enkelt att resonera på annat sätt än det jag gör. Så att om man tar till sig den här fabel, fabeln, så att säga, den här historien, ja, då finns det väldigt lite hopp. Men å andra sidan så ser man ju att den kanalen har väldigt få visningar och då har han börjat gå till personangrepp istället via annan media där tittare inte kan gå in och kommentera. Och eh, det visar ju klart och tydligt att det här är ett led i att lägga ut en annan rökridå. Och, eh, Försöka pränta in en fantastisk historia som inte existerar eller har någon som helst belägg. Det är en fabel helt enkelt. En fabel. Han är en, han är en sagoberättare. En sagoberättare. Som berättar sagor och fabler. Den andra linjen är då att det skulle ha varit Christer Andersson som helt plötsligt sköt. Nu är det han som ska halshuggas igen och det är ju skandalöst. Det finns inte en chans med så många poliser ute från narkotikaspan, med så många stay behind-personer ute, med så många från barbgruppen att en Christer Andersson bara skulle ha råkat gå förbi, se det här på bion när bion är under bevakning från walkie-talkie-män och sedan bara gå bakom och, och kunna skjuta någon, skjuta överhuvudtaget. Det, det går inte. Det är helt omöjligt att sedan komma undan med alla de här personerna. Nej, tyvärr. Det håller inte. Och det spelar ingen roll hur mycket man skjuter en tv eller sparkar omkull en tv i ilska eller gör etc. sätt. Det, det betyder inte att man är skyldig. Förmodligen så är det så också att någon ur hans släkt eller vänner är förbaskade på att han hängs ut och så har de förmodligen kontaktat Youtube och skrivit. Jag misstänker att det är familjemedlemmar eller någon annan i och med att eh, den gode Otto har fått sina reklamintäkter indragna. Och eh, som Otto gick ut och sa på sin kanal, ett litet meddelande att nu kan han tyvärr inte jobba mer med Youtube-kanalen. Som jag uppfattade Han kan inte göra några fler videor överhuvudtaget för han får inte in några reklampengar. Och eh, det var ju skönt att han hade ett annat jobb också som han sa. Så att det är lite hårda regler och eh, Ja, förmodligen så är det väl folk som tröttnade på det här med Christer Andersson. Och man får ju då tänka till. För att man kan ju misstänka folk, absolut. Men det har ju blivit böcker och tv-program som kommer och filmer och allt sånt här. Jag menar, det, är, det är lite för mycket och det är lite för fel. Vi känner ju till det här med Stig Engström. och... Det är inte många som går omkring och tror att han är skyldig. Så man får tänka till lite grann och ha en säker beviskedja. Annat än att det var den mest troliga eller han passade in eller sannolikt eller ditt och datt. Det finns ingen som har sett honom på platsen. Inte en enda person har sett honom på platsen. Inte en enda person har sett vilka kläder han hade och påstå att det var han. Inte en enda person kan säga att han skulle kunna skjutit och sedan klarat sig undan med alla omliggande poliser och allting. Det här är bara en... Det är fel helt enkelt. Det är min åsikt. Nu ska vi gå vidare och jag ska läsa en del i förhör. Och det här är viktigt. Det är nämligen personer som har vittnat eller bevittnat saker som är extremt viktiga. Och som vanligt är merparten av uppgifterna mörklagda och svartmålade, maskade. Men vi ska se hur vi kan få fram ändå och sätta samman en bild. Vi kör igång med förhöret och det kommer här. Jag ska börja läsa ur det här förhöret och det är från den 14 april 1987. Förhörsledare var kriminalinspektör Hans Hörngren och förhörsvittnet var kriminalinspektör Anders Hurtig. Och det börjar och går så här. Anledningen till förhöret är ett brev som Maskning skrivit och via Maskning överlämnat till KK1, Palmegruppen. I detta brev säger Maskning att han fredagen den 28 februari 1986 skulle ha befunnit sig utanför en maskning på Sveavägen i Stockholm i närheten av Tunnelgatan mitt emot platsen där Olof Palme mördades. Då är det då givetvis rimligt att anta att han stod ganska nära. Eftersom det är mitt emot platsen. Han står alltså runt Sveavägen. Mellan Blocket, Tunnelgatan och Adolf Fredriks kyrkogata. Det vill alltså säga en prima utsikt över mordplatsen. Jag ska läsa vidare. Maskning lämnade följande redogörelser för sina iakttagelser. Maskning slutade sitt maskning vid 19-tiden och fick då skjuts av maskning i dennes bil till korsningen Kungsgatan-Sveavägen. Han klev av bakom konserthuset och gick därför till biografen Rigoletto på Kungsgatan 18. Här gick Maskning in och såg Maskning troligen 21-föreställningen. Det, jag ska hoppa in här och bryta in. Som tittare när man ser all den här maskningen så inser man ju att det här är ett extremt viktigt vittnesmål. Efter bioföreställningen som slutade cirka 22.30 går maskning fram till och över Sveavägen som han fortsätter norrut. Han korsar Tunnelgatan och är strax framme vid maskning. Han uppskattar att den ligger 10-15 meter från Tunnelgatan. Maskning uppskattar att hela promenaden tar cirka 10 minuter. Han ser det även i skyltfönstren när han går förbi. Normalt brukar Maskning men den här kvällen hade han ett tåg att passa så Maskning slut. När Maskning senare lämnar Maskning och ska, och ska börja gå mot Kungsgatan Hör han en skarp smäll. Han står då omedelbart utanför entrédörren. Nu måste jag hoppa in en del och resonera lite. 10 till 15 meter efter korsningen. Det borde vara ungefär där inat ligger nu. Eller kanske vid Subway ungefär. Och då undrar jag. Eftersom han kom ut ur entrén så var det förmodligen någon form av restaurang eller bar, resonerar jag, som hade öppet. Och eh, om det nu var en bar eller restaurang som hade öppet. För han kom ut från entrén, då. Får man ju ifrågasätta var är alla vittnesmål från resten av gästerna som satt inne på den krogen eller baren som var öppen? Nu behöver jag faktiskt hjälp ifrån mina tittare. Kommer ni ihåg om det låg någon öppen restaurang eller bar på motsatt sida platsen, det vill säga från den här hifi-klubben bort till nästa korsning av Fredriks kyrkogata? Kommer ni ihåg om det låg någon öppen bar eller öppen restaurang? Jag har för mig att det låg, eventuellt kan ha legat en bar längre bort i hörnet. Men jag är inte hundra på det. Och Jag behöver därför er tittares hjälp. För Han står ju alltså på motsatt sida och kommer ut i entrén och tittar rakt över mordplatsen. För 10-15 meter på den östra sidan, om man hade gått där, om det hade varit fel, ja då hade han ju gått in i bankomaten och sen stått där och sen gått ut. Och det är, jag inte om du är entrén till bankomaten, men då står han ju definitivt i linje med och se alla andra påstådda vittnen. Så jag ska läsa vidare. Maskning tror först att det är för att gasa smäll. Men när han vänder sig mot en plats ljudet kommer ifrån och ser en man som springer in på Tunnelgatan norrut. Okej, okay. han vänder sig mot en plats ljudet kommer ifrån och ser en man som springer in på Tunnelgatan norrut. Öster upp mot Brunkeberg, väster ner mot Klara. Han springer alltså från Sveavägen in på Tunnelgatan norrut. Och eh, vi läser vidare här. Masning, masning, masning. Hörde bara en smäll och det var den första han hörde när han kom ut på gatan. Medan han tittar mot platsen och ser två flickor som skyndar mot en liten grupp personer. Det rör sig mot. Här är det då suddat i texten. För så här dåligt ska det inte vara. Det är mot Kungsgatan fram till någon som står på knä vid en liggande. Allting gick väldigt fort men maskning, minnesbild är att han ser fem personer på platsen. Smällen kommer från en som springer bort. Två flickor som skyndar fram till 200 personer. Den ena på knä och den andra ligger. Vi går nu över till en förstärkning av det här. Här har vi urklippet ur förhöret och jag har förstärkt upp det lite och inverterat bilden. Medan han går tittar maskning mot platsen och ser två flickor som skyndar mot en liten grupp personer. Det rör sig emot och den här adressen är ju väldigt viktig. Så vi tittar här och går in. Det är alltså ett suddat K, ett klart U och det är inte ett L. Det är alltså 4, 5, Kungs bindestreck. G, A, T, A, N. Kungs. Det är inte Luntmakargatan för det är inget T här. Luntsgatan skulle det bli i sådant fall. L, U, N, T. Det skulle bli ett M istället för S om det var Luntmakargatan. Så det är alltså Kungsgatan. K, U och vi ser U ett klart och tydligt. Kungsgatan. Han ser alltså två flickor som springer på Sveavägen och rör sig mot gruppen människor i riktning upp mot Kungsgatan. Det här är ju oerhört viktiga uppgifter för att de som vi känner till som sagt. De två flickorna de satt ju i en bil vid korsningen Tunnelgatan och sprang ner mot Tunnelgatan. Korsningen Tunnelgatan, Sveavägen ifrån Kungsgatan. De springer ju inte upp mot Kungsgatan så att säga. Här ser den här personen två flickor och han står tvärs över gatan eller mitt över gatan. Och ser två flickor på Sveavägen springa mot gruppen upp mot de som ligger alltså upp med riktning mot Kungsgatan. Jag ska läsa det här i sin helhet nu innan vi går tillbaka till förhöret. Medan han går tittar Maskning mot platsen och ser två flickor som skyndar mot en liten grupp personer. Det rör sig mot Kungsgatan fram till någon som står vid en som ligger. Allting gick väldigt fort, men Masknings minnesbild är att han ser fem personer på platsen smällen kommer ifrån. En som springer bort, två flickor som skyndar fram, till två andra personer. Den ena på knä och den andra ligger. Maskningen vill minnas att han hörde en hög hjälpt kvinnoröst men kan inte säga var den kommer ifrån. Han kan inte heller säga om det var ett rop på hjälp eller vad. Ja, nu har vi då några fantastiska uppgifter. Det skulle alltså ha funnits två stycken tjejer som springer så att säga från reklampelaren och eh, hela vägen upp, det vill säga mot Kungsgatan och kommer fram till gruppen. Två stycken tjejer. Nu kan man ju då givetvis säga ja, det här vittnet har helt fel. Eftersom, citat, alla andra säger att det var på ett annat sätt. Och det måste vi ju tro på. Alla andra uppgifter säger att två tjejer kom från ett annat håll. Och det måste vi ju tro på. Alla andra uppgifter säger att det var vittnen som sa sig och så. Och det måste vi ju tro på. Eller hur? Ja, jag vet inte riktigt ja. Jag har ju under min serie slagit sönder och brutit sönder både en och andra. Och eh, jag har ju också visat då att ena vittnet som finns med i utredningen parkerar på precis samma plats som andra vittnen parkerar i samma bil och två bilar kan ju inte stå på toppen av varandra vid Rödlyset, Luntmakagatan eller Rödlyset Tunnelgatan, Sveavägen. Så då är ju frågan. Fanns det några andra tjejer också? Vi vet ju att det finns utrymme för att det var en yngling på platsen. Det kan ha varit den här killen Robert, absolut. Det kan även ha varit Mårten Palme enligt vad jag anser. Men det var inte Stefan Glans som var först på plats enligt vad jag anser. Och då är frågan finns det någonting som styrker att det finns några andra tjejer på plats som kommer springande och hur ställer man det här sig med alla andra vittnen som har sett både en och det andra? Ja, vi kikar. Det här är ett förhör som har förtur, ett spaningsuppslag. Rättare sagt. 86 03 20. Och det är ganska så tätt inpå. Det gäller mordet på statsminister Olof Palme. Och här har vi då en hård maskning som är extremt viktigt. Det hade varit intressant att få se vad det är som hade stått. Men. Så här, Denna uppgav att han på kvällen 86.02.28 varit ute med hunden i närheten av Adolf Fredriks kyrka. Han hade hört skotten och då skyndat upp mot Sveavägen. Strax efter mötte han en flicka i 17 18 års åldern som berättade vad som hänt och hur hon gått bakom Palme och sett hur någon följde efter och att Palme samtalade med någon strax innan det hände. Mannen har aldrig sett flickan förut och vet inte vem det är. Vi har alltså ett kille som är ute och rastar hunden. Han hör skotten, det sägs inte hur många, oväsentligt i det här läget. Men han möter en flicka i 17 teatern 18-årsåldern som berättar vad som hänt och hur hon gått bakom Palme. Och sett hur någon följde efter. Och att Palme samtalade med någon strax innan det hände. Det här styrker ju sedermera uppgifter som lämnades av det ena vittnet, Anna, i bilen. Hur de hade stått och samtalat ett Palme. Och det styrker även andra som säger att de hade stått och samtalat. Så det, det stämmer ju. Här har vi då ytterligare en liten tjej som hade gått bakom och frågan är om hon var ensam eller om hennes vän hade stuckit därifrån. Och då har vi alltså en tjej som gick bakom. Och den här tjejen Finns inte med eller har sökts. Till min kännedom. Hon såg ju allting. 17-18 års ålder. Hon berättar ju det. Någon följde efter. Och samtalade med någon strax innan det hände. Helt otroligt. Då är det alltså ytterligare vittnen. Och finns det den här tjejen så finns det garanterat en väninna till henne om hon är ute och går själv. Vi kvart över elva på kvällen en fredagkväll. 17-18 år. ja, då är man väl i alla fall ett par tjejer. Det kan ju vara åtskilliga. Så vem är den här flickan? Vem är hon? Hur får man tag på henne? Om hon ser det här så kontakta gärna mig. Jag förbränger din röst. Du får gärna berätta för mig vad som hände. Men nu får man ju vrida till det och tänka till med andra vittnen och så. Det var allt för mig för den här gången. Ha det bra. Tack och hej.